Hej och välkommen till Angelas hälsopodd. I det här avsnittet så ska jag prata om hur man kan förbättra sin djupsömn, eventuellt utan mediciner eller med minskade mediciner. Och det är utifrån Eric Topol's forskning och råd från boken Super Ages som jag kommer att hämta informationen. Poddavsnittet heter Operation hjärntvätt. Så städar du hjärnan medan du sover. Vi har alla hört att sömn är viktigt, men Eric Topol beskriver det i sin bok Super Ages som något mycket mer dramatiskt än bara vila. Han kallar det för en nattlig hjärntvätt. Det handlar om en biologisk reningsprocess som är helt nödvändig för att vi ska kunna hålla oss friska och skarpa när vi åldras. Vad är egentligen hjärntvätt? Topol förklarar det med att det var först 2012 som forskare ledda av Maiken Nedergaard upptäckte hjärnans eget avloppssystem, det glymfatiska systemet. Medan vi sover djupt pumpas ryggmärgsvätska genom hjärnan för att skölja bort kemiskt avfall och giftiga proteiner som beta-amyloid till exempel. Topol använder en träffande liknelse. Det är som att sätta igång diskmaskinen innan du går och lägger dig och vakna upp med en ren hjärna. Kraften i djupsömnen, NREM stadie 3. Reningen sker inte när som helst under natten. Den är som mest intensiv under den djupa sömnen kallad NREM stadie 3. Topol lyfter fram fascinerad ny forskning som visar att när våra nervceller fyrar av i takt med djupsömnen skapas vågor som driver reningsvätskan framåt. Principen är enkel. Neuroner som fyrar tillsammans duschar tillsammans. Varningen. Alla sömntabletter hjälper inte. Här kommer en av Topols mest överraskande varningar. Många tar mediciner som Ambien, Zolpidem för att sova, men Topol förklarar i Ground Truths att dessa faktiskt kan motverka reningen. Det hämmar nämligen den pumpfunktion, norepinefrinsvängningar, som krävs för att driva det glymfatiska flödet. Du sover kanske, men din hjärna blir inte ren. Så optimerar du din egen hjärntvätt och då har vi Topols checklista. Hur får man då mer av denna värdefulla djupsömn? Baserat på Super Ages så finns det flera konkreta steg. Digital KBTI. Topol rekommenderar en smartphone-app för kognitiv beteendeterapi vid sömnlöshet. Studier har visat att de är mycket effektiva för att förbättra sömneffektiviteten utan medicinernas biverkningar. Regelbundenhet är A och O. Gå och lägg dig och vakna vid samma tid varje dag, även på helger. Det stöttar din inre biologiska klocka. Mörkt, tyst och svalt. Investera i ditt sovrum. Undvik framförallt blått ljus från skärmar innan läggdags, eftersom det stör melatoniproduktionen. Maten och dryckens timing. Ät inte för nära sänggåendet. Helst 4 timmar före. Och undvik alkohol, särskilt de sista 3 timmarna innan du ska sova, för det stör sömnkvaliteten dramatiskt. Kolla efter sömnapné. Topol påpekar att var 3:e man och var 6:e kvinna lider av sömnapné, vilket effektivt stoppar djupsömnen. Ett enkelt hemtest kan vara livsavgörande. Och som avslutning, som Eric Topol skriver i Super Ages, sömn är inte förhandlingsbart. Det är ett biologiskt krav i linje med luft, mat och vatten. Genom att optimera din sömn ger du din hjärna chansen att tvätta sig ren varje natt.
vilket är en av de bästa försäkringarna vi har mot framtida kognitiv svikt. Innan vi rundar av vill jag rikta ett särskilt ljus mot dem som kämpar med tillstånd som ME eller lång covid. I Erik Topholms samtal med Ewan Ashley beskrivs en svår utmaning. För personer med extrem fatig är träning, som annars är vår mest potenta medicin, ofta utom räckhåll. Man fastnar i en negativ spiral där kroppens återhämtningssystem inte fungerar som det ska. Men den här forskningen om hjärntvätt blir då hoppfull. Som Topol betonar i sin bok Super Agers är sömn en icke förhandlingsbar biologisk stat. Ett krav för mänskligt liv på samma nivå som luft och vatten. För den som inte kan springa en maraton eller lyfta vikter blir optimeringen av djupsömnen den absolut viktigaste hälsointerventionen. Genom att använda verktyg som digital CBT-I eller genom att strikt reglera sin sovmiljö kan man hjälpa det glymfatiska systemet att göra sitt jobb. Det handlar om att ge hjärnan de bästa förutsättningarna för att städa bort molekylärt avfall, dämpa inflammation och skydda kognitionen på lång sikt. Erik Topol påminner oss om att även om vi har lång väg kvar för att helt knäcka koden för ME, så ger den nya kunskapen om hjärnans reningssystem oss en lång landningsbana av möjligheter. Genom att prioritera sömnhygien väljer vi aktivt att vårda vårt hälsospann en natt i taget. Tack för att du har lyssnat på detta avsnitt om hur vi kan hjälpa våra hjärnor att åldras med styrka. Sov gott och låt diskmaskinen gå.